Jag glider ner till videobutiken i stan. Hitta en film som jag vill ha. Priset är rätt högt och jag har bara 2 lax kvar. Så jag ringer en vän som skjutsar mig hem. På med datorn, inför mig sen. På med YouTube-rent, in på The Pirate Bay. För staten kan inte skrämma mig. Jag söker på det som jag vill ha. Klicka på download och väntar tills allt är ner och livet är bra. Sprider vidare med glädje trots statens tjat. För jag är trots allt en så kallad pirat. Jag är pirat. Sprider vidare med glädje trots att staten tjat. Jag är pirat. Ingenting stoppar mig när jag matar ner. För jag vill ha mer och mer. Jag är pirat. Sprider vidare med glädje trots att staten tjat. Jag är pirat. Ingenting stoppar mig när jag matar ner. För jag vill ha mer och mer. Jag minns back in the days när man lilla Sega Mega Drive med polen efter skolan. Det var pixligt, det var midi-ljud. Men inte klagade man för det var det som fanns. Men så växte man upp, det blev mycket bättre. Utvecklingen gick sjukt fort. Helt plötsligt kontrollen ut B-port. Man kunde lira online med alla sina vänner. Man träffade nya människor som man nu känner. Acceptera utvecklingen som skett. Vi står inte längre kvar på 1991. Verkligheten förändras så jag även vill. Låt oss använda oss av lite ny teknologi. Låt oss sprida filer fritt. Sluta granska oss så shit. Låt oss få lite integritet. För vi är trots allt en majoritet. Snart. Jag är pirat. Sprider vidare med glädje trots att staten tjat. Jag är pirat. Ingenting stoppar mig när jag matar ner. För jag vill ha mer och mer. Jag är pirat. Sprider vidare med glädje trots att staten tjat. Jag är pirat. Ingenting stoppar mig. Pirat.